I utställningen så möter vi ju Arktis både som samtid och som historia. Där finns också isens långa liv, den geologiska historien och berättelsen om hur människan sökte sig in till det mest nordliga. Men den väcker också frågor om framtiden. The gap between the past and the present, between communities and the crack that runs within us. This is how Lotten explains the symbolism of the glacier crack, which the museum visitor is invited to wander through in the exhibition, The Arctic, while the ice is melting. In the context of the Hallwyl visiting professorship at Stockholm University and Nordiska museet, Lotten has worked on the exhibition for 3 years. Her main task has been to create a platform where several different knowledge traditions can meet, leading to an exhibition and an anthology conveying different perspectives on the Arctic. En del av arbetet med det här projektet handlade ju om att bygga upp ett kunskapsnätverk. Där det handlar om att lokalisera och ta kontakt med pågående forskning. Och allt det här är ju antingen pågående eller nyligen avslutade eller nyligen påbörjade projekt. Jag bidrar med en historia om hur Stockholm är inflätat i hur isen i Arktis smälter. Och jag har försökt ta fram en historia utifrån Husarviken, väldigt nära SU:s campus. För där finns det både en ek som heter Lyells ek, som är viktig för vetenskapshistorien om hur vi förstår landskapsutvecklingen. Men det finns också rester av industriarv med den gamla gasklockan och en konstutställning. Men från den här historien så drar jag trådar till Arktis och från Arktis tillbaka till Stockholm igen för att se hur just vattennivåförändringen kommer att påverka den här natur- och kulturmiljön för många hundra och kanske tusen år framåt i tiden. Jag har bidragit med en inspelad intervju som rullar på skärm där som besökarna kan ta del av och där jag förklarar en del om inlandsisar, för vi har Grönland som ligger i Arktis som är täckt av en stor inlandsis, hur inlandsisar blir till, hur vi använder dem för att läsa i dem som ett klimatarkiv till exempel, men också personliga reflektioner hur det är att vara med på expeditioner, vara på Nordpolen och sånt. Utställningen har också varit en plattform för oss forskare att lära känna varandra och det har till exempel lett till att jag och en arkeolog har under sommaren jobbat på samma ställe vid en glaciär i Sverige och det var någonting som skapades genom det gemensamma arbetet kring den här utställningen. Nej, men när vi står inför utmaningar som klimatförändringarna så kan vi inte, vi måste liksom hitta nya sätt att samarbeta och lyssna på varandra. Och det här är ju någonting som inte bara handlar om förändringar i naturen, förstådd som någonting människan står utanför, utan när människan är natur och som också berör kulturen. Det är många som har talat om att idag så går det inte riktigt att hålla isär, alltså historisk tid och geologisk tid, om det är så att människans sätt att leva griper in och blir en egen geologisk epok, då faller ju liksom de här kategorierna som har hållits isär, de flätas in i varann. Vi kanske ska prata om naturkultur och hur förstår vi det om vi inte börjar att tala med varandra, samarbeta på nya sätt.